Hej och välkomna allihopa, vare sig ni sitter i lokalen eller är med oss online. Mitt namn är Joakim Wernberg. Jag är forskningsledare för digitalisering och teknikpolitik här på Entreprenörskapsforum. Vi arbetar med alla typer av frågor som har att göra med hur ny teknik påverkar ekonomin, påverkar näringsliv, näringslivsstruktur, arbetsmarknad. Och med jämna mellanrum så blir det här olika typer av rapporter. Så vi har bland annat gett ut rapporter om AI och framtidens arbete, som ju är en fråga med viss relevans även nu, geopolitik och handelspolitik och digitalisering. Och hur plattformar och molntjänster påverkar näringslivsstrukturen. Så det är lite av vad vi gör och det vi ska presentera här idag är en ny rapport som heter så mycket som Digitaliseringens konsekvenser för skattesystemet. Och jag är jätteglad att ha med mig en väldigt namnkunnig panel som jag snart ska introducera, men kanske ännu lite mer. Rapportförfattaren Åsa Hansson, välkommen upp. Docent i nationalekonomi och lektor vid Lunds universitet. Du har skrivit den här rapporten och ska få presentera den. Och sen så kommer jag tillbaka hit och tar med mig lite frågor och panelister. Okej, låter bra. Välkommen och varsågod. Tack så jättemycket. Tack. Som sagt så kommer jag att se bilderna. Som sagt, tack, jättekul att vara här. Och jag har skrivit den här rapporten som nu handlar om hur skattesystemet kan utmanas då av den strukturomvandling som vi nu ser med digitalisering och som kanske vi bara sett början av. Så det är lite så här spaningar om som kan hända och också utmaningar för skattesystemet. Nu vet jag inte, ska jag... Ah, jag ska stå här kanske då. Behöver du titta på den? Och byta bild. Och hur gör man det? Men alltså... Jag vill då... Det är digitalisering. Poängen med den här skriften är då att titta liksom på hur digitaliseringen potentiellt kan påverka det svenska skattesystemet. Och då argumenterar jag lite grann för att det finns vissa specifika drag i det svenska skattesystemet som gör att det kanske är ännu mer sårbart än andra. Och det är också så att senast vi hade en övergripande skattereform i Sverige, det var ju i början på 90-talet. Och det gjorde man ett grundligt arbete innan detta och det gjorde man ju då redan på 80-talet. Och som vi alla vet så ser ju världen väldigt mycket annorlunda ut idag än vad vi gjorde typ på 80-talet. Vi var inte ens med i EU idag. Tekniken behöver inte ens prata om hur de skiljer sig. Så vi lever ju i en helt annan värld. Det är också så att om man tittar på bolagsskatten, hur den är konstruerad, så principerna för den bygger på principer som man tog fram på 1920-talet. När vi producerade fysiska varor. Man pratar om tegelstenar och murbruksekonomi. Så vi har liksom rört oss långt från den. Och nu kommer dessutom då digitaliseringen. Och när jag pratar om digitalisering i den här rapporten så ser jag det som ett paraplybegrepp. Så det inkluderar AI, maskininlärning, automatisering och digitalisering. Så det är liksom ett brett begrepp på den här strukturomvandlingen som tekniken då möjliggör. Och den då tillsammans med globaliseringen, i mina ögon då, förstärker behovet av att vi behöver reformera det svenska skattesystemet. Så det är inget nytt att det här har vi nationalekonomer tjatat om ganska länge, att vi behöver se över skattesystemet. Och nu kommer det liksom ytterligare tryck från globaliseringen och digitaliseringen som gör det här behovet än starkare. Och då tänkte jag börja med lite grann bara beskriva dels principen för beskattning men också liksom hur det svenska skattesystemet lite grann sticker ut. Som jag tror då kan innebära att det är extra känsligt för digitalisering. Så om man ska kunna beskatta så måste man liksom svara på vissa frågor. Och hur man ställer dem i vilken ordning kanske inte är så relevant. Men först och främst så måste man ju liksom veta vem har rätt att beskatta vad geografiskt ska man beskatta. Ska man beskatta någonting i Sverige eller ska det beskattas i Frankrike eller i USA var? Och då finns det två principer som är gällande idag. Den här kallas för residensprincipen och då ska man beskatta där individen som då får någon form av värdeökning eller inkomst, det är det vi beskattar idag, var den bor, i den principen, residensprincipen. Sen finns det också källprincipen och det innebär att man ska beskatta där värdet uppstår, där produktionen sker. Och det är så bolagsskatten ser ut. Så inkomstskatten på individnivå följer då residensprincipen. Vi beskattas där vi bor, kapitalinkomster och också arbetsinkomster. Medan bolagsskatten är då en källprincip.
Så man beskattar bolagsinkomster där produktionen sker. Sen måste man också bestämma vad det är som ska beskattas och vem då som ska beskattas. Och principen idag är att vi beskattar värdeökning. Vilket då är samma sak som inkomst. Om jag jobbar på Lunds universitet bidrar jag förhoppningsvis med värde. Och det är då min inkomst. Och det är det vi beskattar. Och det är samma med momsen. Det är också en välgörenhet, värdeökning som beskattas. Så principen idag är att vi beskattar värdeökning, inkomst. Och då har vi, delar vi upp den ut på kapital och arbetsinkomst. Och det menar jag att också digitaliseringen utmanar lite grann. Vad är kapitalinkomst, vad är arbetsinkomst? Och sen skiljer man på direkt och indirekt beskattning. Antingen så beskattar man värdeökningen direkt genom inkomstskatt eller indirekt via momsen eller de sociala avgifterna. Och sen slutligen ska man bestämma skattesatsens storlek. Så jag vill säga hur stor ska den vara. Och då kan man säga att digitaliseringen också utmanar den i att man blir mer konkurrensutsatta. Så det kan vara svårare att avvika uppåt från andra länder. Så min poäng i den här rapporten är att digitaliseringen utmanar de här principerna som vårt skattesystem bygger på. Och då kanske det är liksom dags att tänka igenom hur man ska... Man har fortfarande inte lärt mig hur man gör. Mellanslag. Vad sa du? Mellanslag. Mellanslag. Kanske gick det fort igen. Nej, det gjorde inte. Okej, okay, så lite grann om det svenska skattesystemet kort. Då är det så att vi tar ut väldigt mycket skatt på arbete. Så 57% av de totala skatteintäkterna kommer från arbetsinkomster. Antingen då direkt via inkomstskatten eller den indirekta skatten, arbetsgivaravgifter. Så den blåa och den orangea kortdelen här, det är så skatt på arbete, 57%. Och sen är konsumtionsskatter också en betydande andel av kakan. Medan så skatt på kapital utgör ungefär 14%. Och då är det både kapitalinkomstskatt på individnivå och bolag. Så bolagsskatten ger förhållandevis lite skatteintäkter. Ungefär 7%. 6-7% av de totala skatteintäkterna kommer från bolagsinkomster. Så en liten, liten andel. Så skatt på arbete är väldigt viktigt för att finansiera vår offentliga sektor. Sen är det också så att vi i Sverige har stora skillnader, störst tror jag i OECD, mellan hur vi beskattar arbetskraft och hur vi beskattar kapital. Så de här staplarna här visar då skatten på kapital om man är då en 3-12-are. Om man har ett fåmansbolag kan man ta ut inkomst till 20%. Medan om man då skulle ta ut samma inkomst som förvärvsinkomst så kan man beskattas till 55% som då är den högsta marginalskatten på arbete. Så det är stora skillnader. Och min poäng sen är att digitaliseringen gör ju då kanske att man har incitament att försöka omvandla sin arbetsinkomst till kapitalinkomst. Det är också så att vårt välfärdssystem är i väldigt hög grad decentraliserat. Att kommunerna har ett väldigt stort ansvar för den offentliga välfärden. Det är kommunerna som står för skola, vård och omsorg. Och vi har 290 kommuner. Det är också så att det är väldigt stora skillnader i skatteunderlag mellan de här kommunerna. Och det innebär också att det blir stora skillnader i skattesatserna. Sen har vi också ett utjämningssystem som då ska försöka hjälpa till så att skillnaderna inte blir så jättestora. Men det är ett problem redan idag skulle jag säga att det är så stora skillnader. Och att det då blir skillnader i den offentliga servicen som man får beroende på var man bor. Till exempel då Dorotea har den högsta kommunala inkomstskatten i Sverige, 35%. Och den lägsta är Österåker kommun som då beskattar till 29%. Så det är 6% skillnad där. Och det är också så om man tittar på utgiftssidorna så skiljer de sig också mellan de här kommunerna. Så det är inte bara så att de har olika möjligheter att få in intäkter, de har också olika kostnader. Och då menar jag att också digitaliseringen utmanar det här systemet. Sen har vi också, trots att vi då är ett land med ganska stor offentlig sektor och därmed ganska höga skatter, så använder vi de skatterna som är minst dåliga, mindre än andra länder. Så vi har ett väldigt lågt skatteuttag på fastigheter, mycket lägre än andra länder, men vi har också ett lägre skatteuttag på konsumtion än andra länder. Så om man tittar på genomsnittet för OECD eller EU så ligger vi under. Och de här skatterna är då skatter som vi nationalekonomer tycker är ganska bra för att de har mindre snedvridande effekt.
Och den här bilden då, det är en sån här bild som man får lov att göra. Men nu har jag tittat på för 2021 så har jag då data på alla skatteinbetalningar som görs i Sverige. Och då har jag upp det i deciler för att titta på hur mycket jag betalar decil 1 i skatt. Dels då på arbete som är den röda och den gråa är då kommunal inkomstskatt. Så för decil 1 så betalar de egentligen bara kommunal inkomstskatt. För de röda och den gråa lika stora. Och sen den blåa stapeln är då skatt på kapital. Så att vi har inga kapitalinkomster i början av fördelningen. Utan de kommer först liksom i decil 7, 8 och 9. Och sen så bröt jag upp decil 10 i percentiler. Så från och med decil 10 här så är de uppdelade i 10 grupper. Och visa hur mycket skatt den rikaste, det är också här att jag har disponibel inkomst där som är det som delat ut decilerna på percentilerna. Så den rikaste percentilen, alltså den rikaste procenten i Sverige betalar väldigt mycket i skatt i kronor. Ofta så presenterar man det som andel av inkomst och att de då inte betalar så mycket som andel av inkomst. Men de betalar jättemycket i skattekronor. Och om de då skulle ändra sitt beteende eller kanske lämna Sverige så skulle det innebära att vi tappar ganska mycket skatteintäkter. Så att de bidrar med ganska mycket. Så då till då digitaliseringen och hur den då kommer påverka ekonomin. Och då i sin tur hur det kan påverka möjligheterna och kring skatteintäkter. Så finns det ju ganska mycket alarmerande nyheter som kommer ut om att AI kommer att ersätta alla arbetstillfällen och nya tekniken kommer att liksom ta jobben ifrån oss. Det finns ju då liksom hela spannet om man tittar på forskningen, hur stor effekt det kommer att vara. Men jag skulle säga att i dagsläget så finns det kanske inte jättestarka bevis på att det kommer att hända. Men det vet vi som sagt ännu inte. Så mycket av det som jag pratar om här nu är liksom en empirisk fråga hur stora effekterna blir. Men det kommer antagligen förändras hur vi arbetar. För det kommer att skapa nya arbetstillfällen. Så tekniken kommer ju säkert ersätta många arbetstillfällen. Men det är också så att många nya kommer att skapas. Så det är liksom ännu liksom en empirisk fråga att se hur det kommer på det landar. Det finns också mycket diskussion kring jobbpolarisering. Det vill säga att vissa typer av jobb kommer att försvinna. De i mitten kanske. Eftersom de är lättare att ersätta med teknik. Och då kanske vi får problem med liksom fördelningsfrågor. Att vi måste hantera det på något sätt. Och om man tittar på svensk lönestruktur och skattesystem så har vi ju en väldigt sammanpressad lönestruktur. Vilket innebär att låglönejobb är förhållandevis dyra och höglönejobb är förhållandevis billiga. Och så är det också en skatt som är hög även på låga inkomster. Som innebär att det är ganska dyrt med låglönejobb i Sverige. Och det kanske det finns en tendens att de då ersätts i högre grad av teknik. För de kostar ganska mycket. En annan sak som också är väldigt intressant tycker jag, det är liksom hur vi jobbar. Och tack vare digitaliseringen så är det mycket lättare att matcha de som söker jobb med de som efterfrågar arbetskraft. Att de kan hitta varandra på helt andra sätt. Det finns ju liksom den här kända artikeln av Ronald Coase, The Theory of the Firm, som menar att företagen finns ju till för att minska transaktionskostnaderna, man minskar sökkostnaderna. Det är bra för arbetsgivaren att veta på måndag morgon så finns mina jobbare där. Jag vet att jag har ett jobb att gå till. Men tack vare digitaliseringen så blir det mycket lättare att matcha varandra. Och då kan man ju få sådana här gigjobb och konsultuppdrag. Och vad händer då? Då blir man beskattad då. Jo, då kan man bli beskattad som en 3-12-are förmansbolag. Och då får man mycket lägre skatt när man är anställd. Och eftersom skillnaden är så stora i Sverige så tänker jag att incitamenten för att det ska hända i Sverige är kanske större än på andra platser. Och det är också så att vi har börjat distansarbeta på ett helt annat sätt. Det fanns ju den möjligheten innan pandemin, men pandemin påskyndade den processen. Så man kan jobba hemifrån. Och då behöver man inte heller jobba och bo i samma kommun. Och eftersom det är så stora skillnader i skattesatser så kanske man inte vill bo i Dorotea längre. Så man kanske hellre vill bo, man kanske inte heller vill bo i Sverige. Portugal har ju blivit då liksom ett skatteparadis för digitala nomader. Att de har en väldigt attraktiv skattesats på 20%. Och nu bor det ganska många som jobbar i Silicon Valley som bor i Portugal. Det kan inte bara vara skatten, det finns ju andra trevliga saker med Portugal.
Men skatten har säkert en viss del. Så det är också att det blir lättare att planera utifrån skatter och följa med mobilen. Och sen en annan då aspekt av digitaliseringen är ju att vi konsumerar ju på ett helt annat sätt. Så vi har väldigt mycket, när jag var ung så gick man på bio och så kostade det en hundralapp. Mina barn kan ju sitta hemma, som min son, och konsumera nästan gratis. Och behöver inte anstränga sig så mycket idag och jobba, för att han har ju, tycker han, ganska behaglig tillvaro på Netflix och YouTube. Så då kan inte han anstränga sig så mycket. Så det påverkar ju kanske då dels incitamenten att arbeta. Men det är också så att det han konsumerar, ska inte hänga ut honom alls för mycket, och sen kan jag på detta, det är kostnadsfritt. Och då får vi inte in några momsintäkter heller. Det beror ju på att morsan låter honom gå hem. Exakt, exakt. Ja, men jag, du vet att det är mitt fel. Men det är inte mitt fel om skattesystemet ser ut som det är. Det kanske det är också. Nej, men det är det jag ser på mig. Okej. Okay. Så det var lite grann med liksom arbeten, hur det kan liksom omorganiseras och förändras. Men det är också så att näringslivet kommer ju påverkas i väldigt hög grad. Och det har vi ju redan sett. Det här med liksom att skatten då ska tas ut där produktionen sker, det har vi ju redan nu sett liksom en litet skift, och det kommer förändras, och att det sker liksom väldigt mycket internationella samarbeten när det gäller bolagsskatten. Men som jag sa innan, så är det ju bara en liten skatteintäkt. Men det är ju så att man kan ju, tillbaka då till min son som är på Netflix, så finns ju inte Netflix och har ingen fysisk närvaro i Sverige. Men det skapar ju enorma värden i Sverige och i Frankrike och en massa andra länder. Men de är inte fysiskt närvarande här, så de beskattas inte i Sverige. Så då är diskussionen, var skapas värde? Och då menar ju då vissa länder att det skapas ju värde när man konsumerar de här varorna. Det är ju då Sverige som ska få skatteintäkter för att min son sitter och ser på Netflix. Jag gör också det. Samma sak med Amazon, Google, har ingen fysisk närvaro. Men de är ju ändå närvarande och skapar värden. Och sen har vi också sett att immateriella tillgångar har ökat väldigt mycket och materiella tillgångar har minskat. Och då är det så att immateriella tillgångar som patenter, trademarks, de är ju väldigt mobila och de är också väldigt svåra att mäta. Hur mycket är de värda? Hur ska de beskattas? Och man kan flytta på dem. Så det öppnar upp liksom för att man lättare kan skatteplanera när man har mycket immateriella tillgångar. Så detta har då lett till ett ganska omfattande internationellt skattesamarbete när det gäller bolagsskatten. Ni har säkert hört talas om den här globala minimumskatten som då är pelare 2. Vi pratar om en digital serviceskatt där man då ska beskatta Facebook, Amazon i länderna där de då också konsumeras. Så att Sverige skulle få lite skattebas då, i tanken. Det har jag ännu liksom inte, det är fortfarande på skrivbordsplan. Men pelare 2 då, den globala minimumskatten, ska ju då träda i kraft 1 januari. Så att om man då liksom ska sammanfatta det här då, så kan det ju, och som jag sa innan, det här, vi vet ju inte ännu, det är en empirisk fråga, hur stora effekterna blev. Men det kanske räcker att det får ganska små effekter för att det ska påverka skatteintäkterna. Så att om det är så att arbetstillfällen ersätts av teknik, så kommer det ju leda till lägre beskattning, eftersom då teknik anses vara då kapital och kapital beskattas lägre. Är det så att fler liksom börjar gigga och har konsultuppdrag, kan man också då ta ut beskattat mycket lägre genom att man blir fåmansbolag. Och tar utdelning till 20% upp till ett visst belopp. Hemarbete, som jag sa innan, ökar mobiliteten och ökar liksom de möjligheterna att skatteoptimera. Och planera sitt liv kanske, hur liksom det gynnar en bäst och vara närvarande på olika platser. Och om vi nu skulle säga att det blir en jobbpolarisering, så kommer ju då vissa kanske inkomstgrupper drabbas hårdare än andra. Och då kommer det ju ställa krav på den offentliga sektorn att på något sätt hantera det genom vidareutbildning eller omställningsstöd eller på något sätt. Och så som jag sa innan, att konsumtionen, viss konsumtion har blivit mer global, men också avgiftsfri, och då förlorar vi momsintäkter där. Och att det liksom, med de här immateriella tillgångarna är det mycket lättare att skatteplanera. Och vi har ju sett då liksom att
Man har försökt lösa vissa av de här problemen med internationella samarbeten, men det gäller ju framförallt bolagsskatten. Och nu, menar jag då med digitaliseringen, så kommer det som har varit möjligt för företag att göra, att utnyttja olika skattesystem, kommer ju också öppnas upp för individer. Och då pratar vi om mycket större skattebas, mycket mer pengar. Och där finns det ju liksom inget prat om att man ska samarbeta internationellt. Och man kan ju också diskutera hur lyckat det här internationella samarbetet har varit. Så vad jag då föreslår, och det här är ju egentligen då gamla förslag som har funnits sedan tidigare och som då Klas Eklund till viss del tror jag också skrev under på. Så det är inte så att jag är ensam tycker det här. Jag hoppas att Lars också håller med till viss mån. Vi får se. Men att digitaliseringen förstärker de här behoven. Och det ena är då att vi ska skifta skatteuttaget från hårt beskattad arbetsinkomst. Sverige sticker ju ut att vi beskattar arbetsinkomst väldigt hårt. Och även låga inkomster. Och istället då ta ut mer skatt på konsumtion och fastighet. Och idag har vi ju då tre olika skattesatser, eller fyra om man räknar noll som en momsskattesats på konsumtion. Det är så att många av de här nedsättningarna som på livsmedel, restaurangbesök, hotell, övernattningar och också transporter, det är sån konsumtion som sker i länget. Det är inte annan konsumtion som att köpa kläder, kan man också göra från Kina eller någon annanstans i världen. Då har vi då en 25% till skattesats. Så vi har liksom låg momsskattesats på sånt som vi konsumerar i Sverige som är geografiskt bundet som vi skulle då kunna beskatta. Så då menar jag att det bör vi göra och att vi då istället bör bedriva fördelningspolitik på inkomstsidan istället för att göra det via skatter på konsumtion. Och sen är det så att vi kommer nu också förstärka den internationella konkurrensen, digitaliseringen. Ofta behöver ju Sverige vara konkurrenskraftigt. Sverige måste vara liksom ett konkurrenskraftigt land, ett attraktivt land både att bedriva ekonomisk aktivitet för företag, men också att folk vill bo här. Så det kommer ju inte bara liksom vara intäktssidan, skattesystemet, utan också vad vi använder pengarna till som pressas. Och Sverige behöver en konkurrenskraftig företagsbeskattning. Nu har vi en bolagsskatt som vi säger är konkurrenskraftig. Den ligger på 20,6%, vilket kan tyckas lågt. Men det är snittet för EU och snittet för OECD. Tidigare så låg vi långt under snittet. Och Sverige är ett litet land, vi ligger lite off. Vi har inte en jättestor hemmamarknad. Så vi behöver ha en lägre skattesats på bolagsinkomster än snittet. Så nu, detta är ju saker då som inte Sverige kanske styr över till 100%. Men också kanske andra, liksom FoU-avdrag och sånt kanske behöver förstärkas och hjälpa till med den digitala omställningen. Och så är vi inne på de här 290 kommunerna som då ska i princip stå för finansieringen och utgifterna av offentlig välfärd. Kommer antagligen bli ännu mer ansträngt. Vi ser det också nu med vad som händer i Norrland då. Med all industriutveckling där. Ska de då finansiera det själva och bygga ut kommuner och bostäder och hoppas att folk flyttar dit? Eller kommer det bli så att folk pendlar dit? Fly in and fly out. Och hur mycket kommer ersättas av liksom, teknik? Så jag tror att vårt kraftigt decentraliserade välfärdssystem kanske måste liksom, ses över. Och om det är hållbart. Och sen är det så att vi deltar ju i internationella skattesamarbeten. Jag förutspår att de kommer behöva bli fler på grund av att marknaden, hela världen öppnas ju upp av digitaliseringen. Och att Sverige där kanske måste vara ännu mer aktiva i att ta fram liksom transparenta, förutsägbara och effektiva regelverk. Just nu så tycker jag att regelverken mest ökar administrationskostnaden och har ganska dålig träffsäkerhet. Och att Sverige också tänker lite grann på Sverige. Det är bra att vi tänker på hela världen och den ekonomiska utvecklingen, men kanske också ha ett litet svenskt perspektiv. Och sen så tycker jag då att det är mycket prat om att man ska beskatta robotar eller data, att det liksom vi ska ha nya skattebaser. Som då ska täcka och då liksom förhindra att robotar stjäl våra arbeten. Jag tror det är helt fel väg att gå. Det finns mycket forskning som säger att vi ska beskatta det som breda skattebaser.
Och där är konsumtionsskatten den bredaste skattebasen och har en relativt låg skattesats. Istället för att gå in och beskatta liksom smala skattebaser. Och sen också det här med vad man ska beskatta, som jag pratade om i min första bild. Att vi beskattar värdeökning. Det är det som är principen. Om vi nu ska börja beskatta teknik så är det ju en helt annan skattebas än inkomst och värdeökning. Och att de tenderar att vara ganska snedvridande för man får inte dra av investeringskostnader. Så det finns flera skäl, tycker jag, att man inte ska liksom inte börja beskatta robotar utan det är så mycket bättre att bredda momsskattebasen. Så det var mina kortfattat, det finns mycket mer i boken, men kortfattat den här rapporten. Tack! Put the head in. Och någon annan sköter tillbaka den här liksom. Vi har lösa om det här. En snabb uppföljande kommentar. En av de stora bedrifterna, jag kommer ju från digitaliserings- och teknikhållet i det här. Och en av de stora bedrifterna jag tycker du har gjort när du har tagit den frågan om digitaliseringskonsekvenser är ju att inte skriva rapporten som säger att this time is different, digitalisering förändrar allting. Utan det du hittar är ju egentligen en sorts många bäckar små argumentation för hur digitaliseringen kan förändra ekonomin. Men kan det vara så att bäckarna är så små att det inte spelar någon roll? Om det är så att några fler börjar pigga i den här 1% som tjänar absolut mest. Ja. Några fler börjar planera vilken kommun de bor i. Ska vi säga det som att det inte är tillräckligt mycket ringar på vattnet? Är digitaliseringen då en icke-fråga för folk som intresserar sig för skattepolitik? Ja, men det är en jättebra fråga. Jag har funderat ganska mycket på det. Men jag tror, alltså det är ju en empirisk och vi vet ju inte vad som kommer att hända. Men jag skulle säga liksom just konstruktionen av det svenska skattesystemet gör att jag känner liksom viss oro för att det nog kan ha konsekvenser. Och att det är så stor skillnad mellan beskattning av arbetskraft och kapital. Och att de som man då, vi vet ju inte heller vem det är som förändras beteende. Men det finns väl, man kan väl misstänka att det är de som har mest vinna på det. Och det är de då som tjänar mycket pengar. Och att de bidrar förhållandevis mycket till den svenska välfärden. Och för att förtydliga, när du säger giggare här så är det ju inte bara cykelbud och taxiförare du pratar nej, exakt. Om. Nej, jag pratar om mig själv också och andra här i rummet säkert. Som också skulle kunna jobba på kontaktbasis. Så att det inte bara är Foodora, utan även liksom över hela spektrum, även höginkomsttagare. Det är något som händer i hela arbetsmarknaden. Ja men exakt, och jag har ju träffat de många, bland annat mina barn och ens kompisar, men även jag har varit ute och pratat. Att liksom våra ungdomar, min son då som ligger hemma, men, och han kanske då istället vill ligga. Att det verkar inte som intresset för att ha ett liksom 9-5 jobb och fast anställning är lika stort som det var när jag var ung. Utan de vill kunna liksom styra sitt liv själva. Och bestämma när de jobbar och när de inte jobbar. Nu vet vi inte om det kommer bli så. Det kanske bara är en kort tid de gör det. Så då, det är liksom, det återstår att se. Men jag tror att... Men är man intresserad av skattepolitik borde man intressera sig lite mer för digitalisering. Exakt. Den slutsatsen var. Det är slutsatsen. Och det är också så att även om inte digitaliseringen fanns så finns det ju ändå behov av att reformera skattesystemet. Men det här förstärker behovet då. Så att det finns ett behov utan konsekvenserna av digitaliseringen. Och att de skulle vara noll, det är osannolikt. Med de orden så tar vi upp några fler som är intresserade av skattefrågor. Vår namnkunniga panel. Vi har Lars Kramfors. Professor emeritus från IIES, lite tung riktning, på Stockholms universitet. Vi har Ida Ekeroth Clausson, riksdagsledamot för Socialdemokraterna i skatteutskottet. Och vi har Oliver Rosengren, riksdagsledamot för Moderaterna i bland annat skatteutskottet. Välkomna upp. Vi börjar inifrån och ut. Lars, du har läst rapporten. Vad tänker du om digitaliseringens konsekvenser för skattesystemet? Ja, jag kände viss bävan när jag började läsa rapporten då att hänsyn till digitalisering skulle slå undan benen för de vanliga ekonomrekommendationerna om skatterna. Men det gjorde den inte. Utan det är ju fortfarande då önskvärt med lägre och mindre progressiv beskattning av arbetsinkomster. Som vi hörde, mer enhetlig och kanske högre beskattning av kapitalinkomster, inkluderande då fastighetsskatt.
högre och enhetlig beskattning av konsumtion och internationellt sett och konkurrenskraftig bolagsbeskattning. Och där kändes ju skönt. Det hade varit jobbigt om man skulle behöva ompröva det som vi har trott på. Och så argumenterar jag då för att digitalisering, globalisering förstärker argumenten för skattereform då enligt de här linjerna. Och det att skattebaser blir mer rörliga. Digitalisering innebär mer arbete då i form av, som vi hörde, uppdrag, egenföretagande. Och då kan arbetsinkomster omvandlas då till lägre kapitalinkomster. Men du överdrev i och för sig skillnaden i beskattning. Du glömde bolagsbeskattningen. Så att det är ju inte 20% på det man kan ta in som egenföretagare. Utan kanske 35. Exakt. Men sen har vi också sociala avgifter som man vill lägga till. Så då, och de är i alla fall löneskatten. Lönesmusgenhetsskatt. Ja, okej. Okay. Jag håller med. Jag kan inte det sen. Intressant synpunkt det här att bli mer attraktivt på fritid. Och så är det något man kan sysselsätta sig då bara inte IRL, om man säger. Utan också billigt och på nätet. Jag tycker att allt det här låter rimligt, då, tycker jag. Men samtidigt väldigt svårt, tycker jag, att överblicka många konsekvenser då av just det här att digitalisering frikopplar ekonomisk aktivitet då från fysisk närvaro. Och det som kanske lättast att greppa, det är väl det här då att framväxten av stora techbolag innebär ju då att aktiviteter och inkomster och beskattning flyttas från enskilda länder till, så att säga, hemvisterna för de här bolagen. Och det är ett problem, helt klart då. Sen är det ju lyckligtvis då, precis som ni sa, att bolagskraften ger relativt lite skatteintäkter. Så det kanske inte är ett jättelikt problem, men det är ett problem. Men det som potentiellt skulle kunna vara då ett problem, det är då det här med beskattningen av arbetsinkomster och frågan hur förslår då digitaliseringen där. Men där är jag ganska osäker. Alltså ta ett par exempel. Att jag var 2018 till 20 så var jag ledamot i en norsk statlig utredning. Före pandemin då var jag på sammanträdena i Oslo. Då beskattades jag för arvodet i Norge. Sen under pandemin då satt jag hemma istället då och medverkade digitalt. Samma arbete, men nu ansågs det då utfört och beskattades i Sverige. Men det var ju egentligen inget problem, för det borde väl ha varit egentligen hela tiden. Så att säga, om man, i varje fall om man skulle gå på både intresse och residensprincip. Jag skulle säga att där var väl digitaliseringen en fördel. Alltså att jag kom att beskattas där som jag konsumerade välfärdstjänst. Men det kan också slå åt motsatt håll. Då tänker jag återigen, jag är väldigt idiosynkratisk idag, så jag tar mig själv som exempel hela tiden. Jag har varit student, jag har fått statligt studiestöd, förälder med 4 barn och utnyttjat svensk barnomsorg. Snart blir ett fall för äldreomsorgen. Innan dess så kunde jag ha blivit då digital nomad. Jag kunde ha dragit till Portugal för att få lågskatt och få inkomster från digitalt arbete för svenska uppdragsgivare. Men jag gjorde inte det. Frågan är hur stort kvantitativt problem det där är. Då har jag ju en del kollegor då som har flyttat till Portugal. Men de går ju mest runt på golfbanan. De jobbar ju inte. De gjorde det som pensionärer. Det kan också vara ett internt problem då i Sverige. Men även där så tycker jag det är svårt att bedöma allvaret då. Jag menar, anta att man flyttar till Dorotea eller Bastuträsk för att arbeta digitalt för ett företag i Stockholm. Men då betalar man ju kommunalskatt i Bastuträsk där man då förmodligen utnyttjar kommunal service. Så var det 36% istället för 29%. Förlåt. Så var det 36 istället för 29%. Ja, precis. Ja, precis, ja. Men det är inte ett problem för kommunen i Bastuträsk, utan om de ska erbjuda service så får de ju också kommunalskatten. Tänker vi på Norrfolk i Skellefteå, att det inte var så många som vill jobba, eller som kan jobba för dem digitalt i Stockholm. Och gör de det så är det kanske snarast bra, för då blir det inte något problem med bostäder där. Så det var
några allmänna frågor bara. Det är inte så givet, menar jag, att det här är ett stort problem. Att ibland så kan det gå åt motsatt riktning, kanske att digitalisering gör att skattesystemet som det ser ut idag då fungerar bättre. Men för att sammanfatta, det är väldigt viktigt då att som Åsa försöker tänka igenom konsekvenserna. Det tror jag att man bör göra. Men jag landar nog snarast i den här slutsatsen att bäckarna är relativt små. Så det här är inte någonting som motiverar någon stor skattereform. Det är andra mer fundamentala faktorer som då styr. Sen är mera inne på att det kanske kan krävas lite gradvis anpassning av skatteregler. Plus förstås att det kan ge ytterligare argument för den här stora skattereformen som vi vill ha i alla fall. Jag hör ju å andra sidan att det finns ett stort behov av, enligt vad du säger, med den osäkerhet som finns i de här frågorna, att följa det ur ett skatteperspektiv för att se hur stora veckorna blir. Men jag har en fråga. Ja, absolut. Om jag hör dig rätt så pratar du mycket om den resulterande skattebasen relativt de här förändringarna. Alltså vilken typ av skatteintäkter skulle det generera och var genereras de? Finns det inte också en dimension om vi pratar om hur stora eller små veckorna är kring legitimiteten i systemet? Om det blir allmänt känt, jag tänker på debatten om skatteparadis och om de som tjänar absolut mest i ekonomin är kända för att flytta sina pengar dit eller om företag flyttar sina pengar dit. Om man på motsvarande sätt ser ett legitimitetsproblem i att de som har starkast incitament att försöka skatteplanera, jag tänker på de som använder 3-12-reglerna på ett sätt som de kanske inte var avsedda för men som de har kommit att bli i effektiv bemärkelse. Finns det inte en risk att även små bäckar är stora när det gäller legitimitetsfrågor? Jo, alltså när det gäller 3-12-reglerna, där håller jag med om att det finns ett stort legitimitetsproblem. Absolut. Det fanns det så att säga, finns det helt oberoende av digitalisering? Det finns ett reformbehov sedan tidigare, men ja, bäckarna kan ju bli stora nog att göra det till en fråga som bör... Ja, det ser jag som en specifik fråga egentligen, det här, just om hur ska reglerna se ut. Jag menar, jag utnyttjar dem ju själv. Och jag vet ju att det är arbetsinkomst. Jag menar, det är ett stort inslag av omvandling av inkomster som egentligen är arbetsinkomster. Men det uppmuntrar ju systemet till idag. Så är det. Och det tror jag finns stor anledning att tänka på det. Tack. Ida, jag hoppar över till dig. Är bäckarna stora eller små? Hur påverkar digitaliseringen skattesystemet och behovet av reform? Tack. Jag börjar med att tacka för rapporten. Jag tyckte den var väldigt intressant att läsa. Jag tyckte även du hade intressanta förslag på förändringar i skattesystemet. Och som du redan har tagit upp på din föredragning så arbetar man ju politiskt redan med att bemöta den här digitala kontexten, exempelvis med den här globala minimiskatten, pilar 2. För någon vecka sedan så beslutade vi i kammaren om mervärdesskatt i en digital tidsålder. Just nu så håller vi på att skriva motionen på propositionen om tilläggsskatt för företag i stora koncerner. Men allt det här sker ju inom nuvarande skattesystem. Och som du även tog upp så gäller det ju mest företag och inte på individnivå. Men det är ju väldigt tydligt att det behövs en stor skattereform. Och det är ju något som Socialdemokraterna även hade med i sin budgetmotion. Då beror ju inte det bara på själva digitaliseringen. Men såklart att det också påverkar. Och det är ju viktigt för oss att man genererar stabila skatteintäkter. Att det ska vara likformigt, enkelt för enskilda. Och att bygga principen om att skatt ska betalas efter bärkraft. Systemen måste ju också bidra till att vända utvecklingen som vi ser i samhället med allt större inkomstskillnader. Och därför tycker vi ju att det är självklart väldigt oroande när det nuvarande skattesystemet riskerar på försämrad förmåga att finansiera vår offentliga sektor. Skattesystemets huvudsakliga uppgift är ju att säkerställa tillräckliga skatteintäkter för att finansiera välfärden. Det är ju liksom huvuduppgiften. Och för att finansiera vår gemensamma välfärd omfördelas ju också resurser i samhället. Och för att det ska vara legitimt och rättvist, som du
ställde en fråga tidigare, så är det ju viktigt att skattereglerna är generella, att vi har breda skattebaser och att skattesatserna är väl avvägda gentemot målet med den ekonomiska politiken. Vi tycker ju att det är jätteviktigt att skattesystemet bidrar till en omfördelning, jämlikhet och jämställdhet. Och därför måste vi ha tydliga regler för att bidra förståelse och legitimitet. Men också för att minska utrymmet till fusk och fel. Och då tycker vi såklart också att det är väldigt allvarligt med det som Hansson tar upp i sin rapport. Det här risken med fragmentisering. Vi kan ju se att bäckarna kan bli ganska stora. Det här att det är lönsamt för individer att skatteplanera. Att man genom en à la carte-meny, som du säger, utnyttjar det offentliga systemet där det är bäst men väljer att betala skatt där den är lägst. Och då den här farhågan om att vissa slipper undan att betala skatt minskar ju då legitimiteten till hela skattesystemet. Och jag tänkte jag skulle avsluta med att citera en mening från rapporten som jag tycker säger det mesta kring att verkligen behövs en skatteöversyn. Det är möjligt att bo i ett land, arbeta på distans i ett annat, läsa en kurs på distans i ett tredje, göra en investering i ett fjärde, men se till att avkastningen beskattas i ett femte. Tack. Vi rör oss raskt vidare till Oliver. Tack så mycket. Först och främst vill jag instämma i det här rungande tacket för rapporten. Både Entreprenörskapsforum och Åsa Hansson. Mycket, mycket intressant, mycket läsvärd. Några kommentarer kring framförallt kanske de politiska förslagen som finns med, som jag tänkte, men man ändå börjar i det uppenbara problemet. Alltså, Sverige har idag bland Europas lägsta tillväxt. Det är uppenbart att jag kanske inte fullt ut delar uppfattningen att skattesystemets viktigaste uppgift är att samla in intäkter, utan snarare att skapa förutsättningar för att värdena ska växa då. Och om det då så att säga behöver vara ingången i den här diskussionen, så får man ju ge sig i kast med de här problemen för att ändå fortsätta se till att skattesystemet uppmuntrar till konkurrenskraft, tillväxt och att vi också tillvaratar det som kommer att frigöras med digitalisering av tid, inte minst. Tycker det här perspektivet med att det blir enklare att röra sig mellan arbete och fritid, det frigör ju också tid som idag försvinner i logistik och planering och sådana saker. Hur ser vi till att det blir att människor vill lägga den frigjorda tiden istället på mer arbete, mer bidrag till vår växande ekonomi, så att vi också på det sättet kan stärka välstånd och välfärd? En fråga att fördjupa sig in kanske. Lite om de policymässiga slutsatserna. Det här Portugal-problemet eller vad man ska kalla det. Eller Portugal-möjligheten såklart för den enskilde. Men kanske för skattesystemet. Skatteintäkterna mer än ett Portugal-problem. Jag tycker det är bra att den frågan får lite mindre utrymme i jämförelse med de andra policyförslagen. Framförallt av kanske ett skäl. Om nu problematiken är en risk att människor flyttar till Portugal, då är kanske att göra höjningar av beskattningen på fastigheter också en risk. Alltså om vi skulle göra ett skifte för att kunna sänka skatterna på arbete till högre skatter på fastigheter och på där man bor, så ökar det väl rimligen skälen för den enskilde att då inte bo där utan istället kanske bo i Portugal för att man vill komma undan den höjda eller nya fastighetsskatten. Jag tycker den diskussionen om vad man ska göra ifall någon väljer att flytta inom landet, å andra sidan, det är en lite mindre så att säga policyutmaning än risken att någon väljer att lämna Sverige. Och det är ju för att vi har system för detta. Alltså utjämningssystemet har ju detta som syfte, att kunna omfördela inom landet, vilket innebär att för att kompensera för den typen av förändringar pratar vi om inkrementella policyförslag. Alltså då behöver vi vrida lite i ett befintligt system. Utmaningarna med att människor väljer att flytta till Portugal, det kan i högre utsträckning, precis som tas upp i rapporten, kräva större skattereformer. Det är alltid politiskt svårare än inkrementella förändringar, och därför behöver man nog fokusera mer på Portugal-problemet än på Bastuträsk-problemet då, så att säga. Sen tycker jag att det är rätt och det är spänstigt i rapporten att fokuset på reformsidan snarare ligger då på att få en platt konsumtionsskatt. Det finns ju väldigt goda skäl för det, precis som argumenteras för i rapporten. Det finns såklart goda skäl att ha
vissa så att säga, avdrag i den effektiva konsumtionsskatten. Vi har rutavdrag, vi har rotavdrag. De koncentrerar sig framförallt på sånt som människor annars riskerar att göra själva. Så att vi håller hög effektivitet i ekonomin. Att människor som är ingenjörer inte städar för mycket hemma. Därför att det är det bättre att personer som är riktigt bra på att städa gör. Så att de som är riktigt bra på att räkna, som Åsa till exempel, räknar riktigt mycket. Du är kanske bra på att städa också, det vet ju inte jag. Men jag är i alla fall riktigt dålig på att städa. Så jag är glad att det finns sådana möjligheter. Jag tror inte det finns så stor risk att människor storskaligt börjar odla mat hemma. Så därför så ska vi nog inte oroa så mycket för att en högre effektiv skatt på mat skulle då så att säga göra att man gör stora odlingar. Så rätt och riktigt med en platt skatt på konsumtion. Och sen avslutningsvis något om detta med grundavdraget. En risk med att växla från en del av de så att säga, jobborienterade skatteavdrag som vi har, jobbskatteavdraget exempelvis, till ett bara utökat grundavdrag. Det är ju att grundavdraget är ju också en skattesänkning på inkomster som inte är arbetsinkomster. Och det skulle ju i så fall minska lönsamheten av att arbeta. Av en annan händelse än att jag skulle vara med här idag så har jag bett riksdagens utredningstjänst titta på vad det skulle ge för Sverige om vi bytte grundavdraget rakt av till ett jobbgrundavdrag. Alltså att man bara gav grundavdrag till arbetsinkomster. Det skulle frigöra 3,5 miljard. Och om man dessutom då stoppade in dem med att höja det här jobbgrundavdraget ännu mer, då talar vi om drygt 12 000, ungefär 12 400 fler i arbete. Så att det skulle kanske kunna vara en möjlighet på reformsidan snarare än att bara höja det befintliga grundavdraget. Att också passa på att göra om grundavdraget så att det fokuserar på arbetsinkomster. Det var mina kommentarer. Så mycket. Jag noterar att de två icke-riksdagsledamöterna, för jag tror någon av er har läst nationalekonomi också om jag minns rätt. Men de två nationalekonomerna i hörnet har antecknat flitigt. Åsa. Ja, men tack, jättebra kommentarer. Tack för alla eloger. Jättekul, men jag håller också med i mångt och mycket. Jag vill bara påpeka det som Lars nämnde med sina anekdoter. Jag kan också nämna en massa anekdoter, som att min bror... Enda sanna kunskap. Ja. Men just det här med Norge och Danmark är ju speciellt, eftersom det är så mycket gränsövergång där. Så då har vi ju skatteavtal, så det var därför du blev beskattad i Norge när du var där. Så det är liksom ett avtal. Och då har vi till exempel inte dem i Holland. Jag jobbade och gjorde ett uppdrag i Holland. Då skulle jag redovisa den inkomsten i Sverige. Så att man kan ju tänka sig att man då skulle tillbaka då och börja stifta avtal. Vilket man kan göra, men det är ju högre transaktionskostnader. Så att det är liksom mer så ett undantag att man blir beskattad när man arbetar än att det är som regelverket ser ut så. Så det enda landet då som man skulle kunna ta efter då, det är USA. För de beskattar ju worldwide income, så de beskattar liksom all inkomst, oavsett vad den har uppkommit. Men det är det enda land som gör det, tror jag. Vilket då också ökar transaktionskostnaderna och administrationskostnaderna. Nu skulle jag kunna nämna mina barn igen, som då är amerikanska medborgare, som inte får aktivitet på Avanza. För att det kostar Avanza för mycket att rapportera till amerikanska skattemyndigheter. Så det är ju enorma transaktionskostnader, och det är ju det som är problemet när man ska försöka lappa och laga i systemet, att det blir enorma transaktionskostnader och väldigt komplicerade system som kanske inte heller blir så träffsäkra. Och sen det här med legitimitet, jätteviktigt, och jag tror väl att det kan påverka legitimiteten och att det kanske är det ytterst som vi skatteekonomer vill ju gärna till effektiviteten som är det som driver skattereform, men det kanske blir legitimitetsfrågor som är det som leder fram till en skattereform. Det här med att vi, alltså egentligen vill vi inte beskatta någonting. Alla skatter är ju skadliga. Så att om vi då inte ska beskatta fastigheter, för att då kanske man ännu mer flyttar till Portugal för att det blir ännu mer lönsamt. Då kan vi ju inte heller beskatta konsumtion. Så då blir vi ju kvar med att inte kunna beskatta någonting. Så det bästa är väl att beskatta det som är minst skadligt att beskatta. Och då är det fastigheter och konsumtion. Sen har de ju det också i Portugal. Och den påverkar ju inte inkomsten, så att det är en mindre skadlig skatt. Så att jag är inte så jättebekymrad över att en fastighetsskatt skulle innebära att vi får en stor strid av arbetare som lämnar Sverige. Det här med grundavdrag är intressant. Det föreslog jag ju i SNS-rapporten. Jag pratade inte så mycket om det här, men att göra om lite grann av ett kraftiga grundavdrag som gäller då på arbetsinkomster. Och slopa då väldigt mycket andra avdrag som resavdrag och annat som det finns väldigt mycket skjuts kring. Men tack för bra kommentarer.
Lars, du antecknade också. Jag är benägen. Jag är nyfiken på vad du antecknade. Ja, jag också. Jag har hört många argument för att man inte ska ha fastighetsskatt. Nu kom du med ytterligare ett. Jag är väl också på Åsas linje. Jag gjorde också samma reflektion där, att då är det svårt att beskatta konsumtion också. Så att ja, jag skulle inte lägga så stor vikt, tror jag, vid det argumentet. Sen ska jag lägga till också, jag sa inte det tidigare, men jag håller ju helt med det här om att beskatta energi, robotar, data, information. Det är helt fel väg att gå. Och mycket av de förslagen verkar ju bottna i den här rädslan för att jobb ska försvinna. Den rädslan har ju alltid funnits. Varje gång vi får så att säga, nya tekniska innovationer, så får man den diskussionen. Men jag menar, skulle det vara så att teknisk utveckling i genomsnitt att vi leder till färre jobb, då skulle det inte finnas några jobb överhuvudtaget kvar i ekonomin. Så att ja, jag tror inte man ska lägga någon stor vikt vid det. Och risken är ju precis som Åsa sa, att man stoppar upp strukturomvandling. Jag håller med Oliver där om det här att jag har också svårt att se att den här fördelningen mellan kommuner, att digitaliseringen där ska skapa något stort problem. Så att jag kan ge det så mycket då, som att Portugal, eller om man flyttar utomlands, är förmodligen ett större problem än när det gäller då fördelning mellan olika kommuner. Får jag bara inflika? Ja. Vi har ju redan problem med utjämningssystemet som ger liksom perversa effekter. Så jag skulle säga att systemet är ju redan under ansträngning. Men jag håller med om att det är större problem med flyttet i Portugal. Men jag tycker ändå att det är värt att notera, och att det är en empirisk fråga att se vad som händer. Och att systemet som det ser ut idag har stora problem. Det är ju stor skillnad till exempel i utbildningen. Det märker jag på universitetet, var man kommer ifrån. Om man har fått sin grundutbildning, gymnasieutbildning. Från Lund eller Stockholm, Uppsala eller... Vad kallar du det för? Buskefest. Jag har aldrig varit där. Men jag hade en sista punkt det är en generell punkt, och det är den här frågan: ska man göra en stor skattereform, eller som så att säga, regeringen eller Moderaterna säger, eller i alla fall en del, att det kanske är bättre och mer framkomlig väg att göra enstaka förändringar och så att säga röra sig i rätt riktning. Jag har Carolina Lindholm till exempel argumentera på det sättet. Jag tror inte det. Jag tror att då är risken att man så att säga ger efter för tillfälliga opinioner. Man fixar lite här och där i systemet utan att ha den här övergripande tanken. Så teoretiskt skulle man kunna komma fram på det sättet, men i praktiken så tror jag att det är dumt att misslyckas. Du höll ju steget före mig, därför att min poäng var att ge 20 sekunder till ett slutord som skulle svara på frågan: vad gör vi konkret för att komma vidare i en diskussion framåt med hur vi ska förändra skattesystemet, vare sig bäckarna är stora eller små? Fundera på den frågan, så ska jag också fråga publiken om ni har några frågor. Då har ni chans att testa om de kan hålla flera frågor i huvudet samtidigt. Varsågod, Claes. Behövs ingen mic, nej? Nej, bra. Vad sa du? Hög röst. Hög röst. Claes Eklund heter jag. Jag har inte läst rapporten, så det är möjligt att svaret på min fråga finns i rapporten. Men eftersom det inte nämndes någonting om denna fråga, så ställer jag i alla fall. Vet vi någonting om hur digitaliseringen påverkar, ska vi kalla det för, effektiviteten i skatteuppbörden? Å ena sidan är det lättare att kontrollera en del saker och lättare att deklarera om möjligt. Å andra sidan kanske det också lättare att fuska och smita. Finns det någon som vågar sig på, och det gäller också de aktiva politikerna om ni har någon uppfattning, någon sorts nettouppfattning i dagsläget hur det kan tänkas se ut framöver? Då har ni flera frågor att ta ställning till. Ni hade 20 sekunder. Svara nu, eller ska vi vänta på fler? Ska vi samla upp, eller vi tar varje fråga? Vi tar en fråga till. Det kanske blir för komplicerat. Två frågor kanske vi kan hålla, men... Vi håller oss faktiskt till det, så att ni får mingla lite med panelisterna, ni som är här i rummet efteråt, för vi har lite ont om tid.
Så ni har 20 sekunder för slutord, dock inte Lars, för då har jag redan gett ditt slutord. Däremot får du svara på frågan. Oavsett vem börjar. Vi börjar med Oliver. Just det, jag hade egentligen jättemycket saker jag ville säga, men nu har jag 20 sekunder. Så min poäng med mina synpunkter på reformerna var egentligen inte att döma ut den ena eller den andra. Det finns ju goda skäl att argumentera för en rad olika skattereformer. Utan i valet av de här tycker jag att det var bra att min uppfattning i rapporten var att fokus låg på konsumtionsbeskattningen och på inkomstbeskattningen. Det perspektivet man också måste lyfta in i detta är ju att vi i generell bemärkelse inte heller behöver ett högre skattetryck eller ens ett lika högt skattetryck. Utan vi kan ju få ner skatterna på arbetsinkomst genom att också så att säga minska det totala skattetrycket. Det perspektivet får man heller inte tappa bort. Och då är det ju viktigt att människor får tillgång till den välfärden man ska ha. Det fanns en oro här för skatteplanering. Jag tycker inte det är något problem med skatteplanering. Problemet med skatteplanering är ju att det är så komplicerat i skattesystemet så att man behöver en skattejurist för att kunna ha den bästa, lägsta effektiva skatten för sig. Därför missar ofta undersköterskorna att ha den bästa effektiva skatten för sig medan företagsledarna har råd med en skattejurist och därför kan få det då så att säga. Och därför vore det ju bättre att ha ett enklare skattesystem. Det tycker jag också argumenteras för på ett bra sätt i rapporten. Så att det finns goda skäl för en ordentlig skattereform. Den bör ha fokus på att förenkla skattesystemet för både företag och privatpersoner. Och på att se till att få ner skattetrycket på arbete så att fler vill arbeta mer och se till att ekonomin växer. Det var en bra bit över 20 sekunder, men jag gjorde mitt bästa. Och har du ett 5 sekunders svar till Klaus? Jag har inte koll på ifall det har tittats på, men det behöver ju göras därför att de skatteregler vi har ska ju följas. Det är viktigt för legitimiteten. Jag har förhoppningar om att det ökade samverkan som vi nu beslutar om kring flera av de utbetalande myndigheterna. Skatteverket har ju beskrivits redan som ett föredöme när det gäller att se till att folk betalar den skatten de ska betala, även internationell bemärkelse. Det är större problem på utdebiteringssidan med fusk med bidragssystemen än vad vi har med fusk på skattesidan. Enligt statliga utredningar. Men oavsett så behöver det kontrolleras och inte minst använda digitaliseringens möjligheter, precis som du är inne på, för att säkra uppbörden. Då har vi fått en läxa. Ida? Ja, nej, men som jag började med att säga, det finns flera av förslagen som är fullt rimliga att kolla på ganska snart. Framförallt det här med momsen eller kolla på konsumtionen. Men vi tror att man behöver göra det i en större skattereform och inte bara ensågare. Sen så måste jag ändå, jag fastnade också där med utjämningssystemet som Oliver pratade lite om. Och att jag tycker att det är ett stort problem att både hur man kan göra inom landet och framförallt utom. Och jag tror lite som lokalvårdarna som Oliver Rosengren pratade om. Det är inte lika lätt att flytta den typen av jobbet och jobba någon annanstans eller beskattas, exempelvis i Portugal. Så där blir det också ett legitimitetsproblem. Skattesystemet ska ju behandla alla lika, eller man ska ha det som är likvärdigt. Så där finns det ett stort problem. Och för att man ska kunna lyfta de här frågorna så gäller det ju att vi politiker exempelvis har i kammaren. Och senast igår kväll så var det ju en interpellationsdebatt om skatteavtalet med Portugal. Mellan finansministern och... Portugal har givit en fokalpunkt i samtalet. Ja. Lars, vill du komplettera ditt svar eller svara på Klas frågan? Ja, Klas fråga där. Du tar ju upp exemplet med att man istället för att ta in på hotell så får man utnyttjar man Airbnb och då beskattas inte de intäkterna. Det kan man ju tänka sig överhuvudtaget, alltså när det sker uppdrag via digitala plattformar, att det blir inkomster som går under radarn. Och det kan väl vara ett problem. Hur ska det hanteras? Ja, kanske något utvidga rapporteringsskyldighet på något sätt. Men ja, jag vet inte. Men jag kan se ett potentiellt problem jag tänker till. Okay. Ska vi börja med den stora frågan då? Eller kan jag inte börja? Men jag håller helt med Lars där att jag tror också att det krävs en övergripande skattereform för att liksom få till ett bra system och att den också då är genomtänkt. Och lite framåtblickande eftersom jag tror att det har ju tagit nu, vi har ju tjatat om detta ganska länge, för det har inte hänt någonting. Och jag förstår liksom att det är ett stort åtagande, det är inte så lätt. Så att det är väldigt viktigt att den blir ordentligt gjord och bra underlag. Och jag tror också att det är väldigt svårt att skifta från en skattebas till en annan om man inte har en övergripande skattereform. Så att om vi ska få in en fastighetsskatt igen, vilket jag fortfarande hoppas på, så behövs det en övergripande skattereform. Och att det är lätt att man annars som Lars sa, att man liksom, det blir mer symbolpolitik och man spelar bort liksom det utrymme som finns för en skattereform.
Och sen till Claes fråga, så tror jag att det kan gå på båda hållen där. Nu finns det ju liksom system för att rapportera då, så att man betalar skatt om man bor på Airbnb. Och att man rent tekniskt sett så skulle det ju kunna bli lättare att, eller svårare att kringgå skatt, eftersom man skulle kunna kontrollera varje transaktion. Och det finns ju nu också diskussioner om att man ska, som de kallar för just-in-time-beskattning, att man beskattas liksom varje dag i princip, eller varje transaktion, så beskattas man direkt. Och att det då är möjligt med. Så jag tror att det kommer förändras också, hur arbetet med, hur Skatteverket arbetar kommer att förändras. Och jag skulle ju tro kanske att det skulle öka eller minska möjligheterna att skatteplanera. Men sen kan det ju vara så att man träffas på Airbnb och får kontakt där, och sen nästa gång man åker till samma stuga så gör man det under bordet. Då blir det mer informellt. Och sen är det också en annan sak som är intressant, det är ju att konsumtion till, alltså från privatperson till privatperson, om man konsumerar, om jag säljer någonting, min kavaj eller min cykel, så är det ingen moms på det. Och det blir också lättare att vid digitaliseringen och möta liksom för sådana consumption to consumption konsumtion. Och då är det undantaget moms. Så då kan man kringgå det. Tack så mycket till er allihopa. Vi ska strax ge dem en varm applåd. Vi är lite över tiden, men jag har empiri på att det går inflation i 20 sekunder. Jag vill passa på att säga att rapporten finns på hemsidan. När vi ändå pratar om reformer ska jag också göra reklam för vad händer med Sveriges reformförmåga, som är en liten lika nästrapport som vi gav ut för ett tag sedan. Kanske kan de kombineras som en julklapp till någon. För att behålla vattenmetaforen så tycker jag att det är symptomatiskt att vi alla tar upp anekdoter. Vi vet inte hur stora de här fenomenen är, men alla har en anekdot på någon som har hamnat i en situation där de är en digital nomad eller en giggare. Vilket betyder att bäckarna kanske är större än vi tror. Det kanske till och med så att de här bäckarna är det som blir droppen på vägen att rinna över. För det låter som vi kan få en ordentlig diskussion om en skattereform. Det önskar jag mig i julklapp. Varm applåd till rapportförfattaren Åsa, till panelen, och tack för att ni kom och lyssnade. Tack. Tack så mycket.